We want it. We need it. Charlotte is my precious. Brett stole her from us. But Brett is my friend. You don't have any friends. That's it. But, oh no. Blankt. Ja. Ja, jag kommer bort med vad jag ska säga. Okay. Vad var det här ur? Va? Sagan om ringen, sa du. Sagan om ringen, filmerna. Du har vunnit ett pris, vet du? Vilket pris det är? Nej. Du är den sämsta vi har haft någon gång. Tackar, tackar. Hela vår trovärdighet skulle falla om vi tryckte grönt, så att det finns ju ingen chans. Det var kul att du kom. Ja. Tackar. Tack. Tack och hej.